La semana pasada tuve el privilegio de compartir la palabra también. Förra veckan hade jag även äran att dela med mig av ordet. Y el énfasis estaba en que si vamos a hacer el plan de Dios, Och fokuset då var ju att om vi skulle göra Guds plan no podemos estar cómodos. så kan vi inte vara bekväma. La posición más incómoda que Jesús tuvo en la cruz Det mest obekvämaste som Jesus gick igenom, det var ju där på korset. lo hizo sufrir Han led para que nosotros fuéramos libres. för att vi skulle vara fria. Y somos libres para servirlo, para amarlo. Och vi är ju fria för att kunna tjäna honom, för att kunna älska honom. ¿O no? Eller? ¿Cuántos pueden amar a Jesús libremente? Hur många kan älska Jesus i frihet, fritt? ¿Sí? Amén, amén. Amen. Vamos a compartir otra palabra hoy día, Idag ska vi dela med ett annat ord. pero yo creo que vamos en el mismo sentido. Men vi går ungefär i samma känsla. ¿Cómo vamos a funcionar este año? Hur ska vi fungera det här året? Lo que compartió el hermano Daniel Det som våran broder Daniel delade med sig av está en conjunto con lo que vamos a escuchar este día. har lite gemenskap med det vi ska ta upp idag. Así que les invito a que se pongan de pie. Så jag vill att vi ställer oss upp. Vamos a orar. Vi ska be. La palabra de Dios ya está bendecida. Guds ord är redan välsignad. Vamos a orar Vi ska be para que nuestro entendimiento y nuestros ojos espirituales sean abiertos. för att vårt förstånd och våra andliga ögon ska öppnas upp. Amén. Amen. ¿Cuántos quieren tener los sentidos abiertos al Espíritu? Hur många vill ha sina ögon och allt öppna upp inför Herren? De andliga sinnen. De andliga sinnena. Ja. Porque en el alma nada permanece. För i själen så förblir ingenting. ¿Están dispuestos? Är ni villiga? ¿Estamos de acuerdo? Är vi överens? Amén. Padre, te damos gracias. Fader, vi tackar dig Porque nos has dejado todo para que te conozcamos. för att du har överlämnat allt så att vi ska lära känna dig. Y ahora disponemos nuestros corazones, Och idag så sätter vi våra hjärtan, nuestra mente, vårt förstånd. y sujetamos todas las cosas a la obediencia de Cristo. Vi underordnar allt till Kristi lydnad. Queremos que los velos caigan en Vill- nuestros ojos espirituales Vi vill att de här bindlarna som är för våra andliga ögon ska falla. y que podamos entender lo que tú dices, Och att vi ska kunna förstå det du säger. no lo que nosotros entendemos, Och inte det vi förstår. sino que tu verdad sea plantada en nuestros corazones. Utan låt din sanning kunna planteras i våra hjärtan. Gracias porque tú tomas control de todas las cosas. Tack för att du tar all kontroll över alla saker. Porque nuestros oídos quieren estar abiertos För våra öron vill öppnas upp. para escuchar lo que tú quieres hablarnos a cada uno de nosotros. För att lyssna till det du vill tala till oss. Estamos disponibles en este día, Espíritu Santo, Vi är här villiga, heliga anden. para que tú hagas las transformaciones necesarias en cada uno de nosotros. För att du ska göra de nödvändigaste omvandlingarna i var och en utav oss. Gracias por tu Espíritu Santo en medio nuestro Tack för heliga anden här bland oss. y por cada uno de los que se han esforzado en llegar hasta aquí en esta mañana. Och för var och en som har tagit sig tid att komma hit denna morgon. En el nombre de I Jesús. Jesu Kristi namn. Amén. Amen. Amén. Pueden tomar sus asientos. De paso les cuento que el pastor ya está echándoles mucho de menos. Ni kan ta era platser och passa på även att säga att pastorn saknar er alla. Así es que yo creo que ya luego, según el corazón de él, va a estar por acá. Och enligt hans hjärta så kommer han snart att vara tillbaka här. Pero mientras tanto, Men tills dess nosotros estamos trabajando en el cuerpo de Cristo. så arbetar vi i Kristi kropp. Amén. Amén. Nosotros hacemos un trabajo. Vi gör ett arbete. El pastor nos dirige un poquito. Pastorn kanske dirigerar oss lite.
a través del Espíritu Santo, genom den heliga anden. pero la parte práctica la hacemos nosotros. Men i det praktiska, det gör vi. Amén. Amen. No se escucha. Ay, gracias por ese amén. Fue un inocente amén por ahí. Tack för den, amen. Det var ett oskyldigt sådan. Ya lo vi. Ok, yo voy a compartir una palabra. Yo voy a leer varios versículos, pero Jag ska läsa flera verser, men just en ska jag... pero voy a comenzar por contarlo así un poco como historia. Och jag ska berätta det lite som en historia. ¿Cuántos saben que cuando Jesús vino a la tierra, Él se sujetó a lo que tenía que sujetarse? Hur många utav er vet att när Jesus kom till världen så underordnade han sig det han skulle? Y entonces fue donde estaba alguien bautizando, que era Juan el Bautista. Och då gick han till någon som döpte folk, och det var Johannes, döparen. Y Jesús se sometió a él Och Jesus underordnade sig honom. en el servicio que Juan estaba haciendo. Den tjänsten som Johannes hade. Y ahí en el río Jordán, en Betábara, Och i floden där i Jordan. Jesús fue bautizado. Så döptes Jesus. Y ustedes saben lo que pasó ahí, ¿cierto? Och ni känner väl till vad som hände där? Para no entrar en detalles en eso. För att inte gå in så mycket i detalj kring det. Pero Dios el Padre confirmó que era su hijo amado. Men fadern, han bekräftade att det var hans älskade son. Pero según lo que cuenta el relato en el libro de Juan, Men enligt vad man kan läsa i Johannes evangeliet, 2 días después 2 dagar efter, que Jesús se bautizó, 2 dagar efter att Jesus döptes, Jesús todavía andaba en ese lugar de Betábara. så var han fortfarande på den här platsen. Y Juan estaba con sus discípulos. Juan tenía sus discípulos. Och Johannes, han var med sina lärjungar. Han hade sina lärjungar. ¿Sabían ustedes que Juan tenía sus discípulos? Ni visste väl om att han hade sina egna lärjungar? ¿Sabían ustedes? Visste ni om det? Está en la Biblia, así que Det lean. står i Bibeln, så det kan ni läsa om. Así es que Juan estaba con sus discípulos Så Johannes var där med sina lärjungar. y ve que va pasando por ahí Jesús, Och han ser där på långt håll att Jesus går förbi. que ya se había bautizado, Han hade redan döpt honom. y les dice a los discípulos de él, Och till hans lärjungar så säger han: ahí va där går el Cordero de Dios Guds lamm que quita el pecado del mundo. som tar bort världens synd. Y los discípulos, me imagino curiosos como todos nosotros, Och hans lärjungar var säkert nyfikna som många utav oss kan vara. miran ahí, Vände sig och tittar dit. ven a Jesús, De ser Jesus. pero 2 de ellos Men 2 av dem fueron detrás de él y lo siguieron. följde honom. De todos los que estaban ahí, la Biblia dice que 2 lo siguieron. Av alla de som var där står det i Bibeln att det bara 2 som följde honom. Y se fueron detrás de él y le preguntaron, Jesús, ¿tú dónde vives? ¿Dónde moras? Och de gick fram till Jesus och frågade: vart bor du, Herren? Y Jesús le dijo, sígame, vamos. Och Jesus sa: följ mig. Y estuvo con ellos, empezaron a conversar toda la noche, se tuvieron que quedar a dormir ahí. Och de var kvar där hela kvällen. De var även tvungna att sova över där. Estos discípulos tenían todo el tiempo del mundo porque estaban curiosos quién era el Cordero de Dios. Och de här lärjungarna hade all tid i världen. De var ju nyfikna på vem var Guds lamm. Uno de estos discípulos En av de här lärjungarna, se cree que era Juan, que es el que estaba escribiendo el libro y por eso no puso su nombre. man tror att det är Johannes som återberättar det här i den här boken, därför han inte satt sitt namn. Pero el otro discípulo Men den andra lärjungen era Andrés. var Andres. Cuando se levantaron al otro día se fueron a trabajar, eran pescadores. Och de här männen, de var fiskare, så när de vaknade upp så gick de till sina jobb. Pero Andrés hace algo. Men Andreas gjorde något. Él se fue Han gick a contarle a su hermano, och berättade för sin bror: ¿sabes qué? vet du vad? Te tengo la última noticia. Jag har den senaste nyheten. ¿Saben cómo se llamaba el hermano?
Vet ni vad hans bror hette? Simón se llamaba el hermano. Simon hette han. Andrés tenía la seguridad Andreas hade säkerheten. de que él era el Cordero de Dios. Han hade övertygelsen om att det här var Guds lamm. Que él había estado en la casa compartiendo con el Mesías. Han hade säkerhet om att han hade varit hemma hos honom och delat med sig av ordet tillsammans med Messias. Y le cuenta a Simón, ¿sabes que hemos hallado al Cristo? Och så berättar han för Simon då att vet du vad, vi har hittat Kristus. Y no solamente hizo eso, Och inte bara gjorde han det här, sino que toma a su hermano Simón utan han tog sin bror Simon y se lo lleva a donde estaba Jesús. och så tog han med sig sin bror dit Jesus var. Y podemos leer en Juan, el Evangelio de Juan, Och vi kan läsa i Johannes evangeliet, capítulo 1, kapitel 1, del versículo 35 al 42. Ahí está toda la historia en realidad. från vers 35 till 42. Där har ni hela historien. A ver, leamos del 40. Yo conté para resumir, yo ya conté la parte primera de la historia. Vi ska bara läsa från vers 40, för jag har berättat lite kort om historien. Del 40 al 42. 40 till 42 läser vi. Andreas, Simon, Petrus bror, var en av de två som hade hört vad Johannes sade, som hade följt Jesus. Han fann för sin bror Simon och sade till honom, vi har funnit Messias, det betyder Kristus. Och han förde honom till Jesus. Jesus såg på honom och sade, du är Simon, Johannes son. Du ska kallas Kefas, det betyder Petrus. Andrés, hermano de Simón Pedro, era uno de los dos que habían oído a Juan y habían seguido a Jesús. Este halló primero a su hermano Simón y le dijo, hemos hallado al Mesías, que traducido es el Cristo. Y le trajo a Jesús, y mirándole Jesús dijo, tú eres Simón, hijo de Jonás, tú serás llamado Cefas, que quiere decir Pedro. Y notemos aquí, nosotros conocemos a este caballero, digamos, este discípulo por Pedro. Och vi känner ju till den här lärjungen vid namnet Petrus. Pero Jesús cuando va y lo encuentra, lo llama por su nombre. Él no se llamaba Pedro. Men när Jesus möter den här mannen så kallar han honom efter sitt namn, för han hette inte Petrus. Hoy día nosotros podíamos decir, Vi skulle kunna säga idag, el hombre viejo, den gamla mannen, su vieja naturaleza, den gamla människan se llamaba Simón. Den gamla människan med det gamla natur hette Simon. Esa naturaleza que no tenía ninguna relación con Cristo, Den människan och den naturen som inte hade någon relation med Kristus, él se llamaba Simón. han hette Simon. Amén. Y Jesús lo llama por su nombre. Och Jesus kallar honom efter hans namn. Y le dice que él es Simón. Och han säger, du är Simon. Conocía su genealogía biológica. Han kände till hans arvsregister. Y le dice, tú serás llamado Cefas. Och du ska heta Kefas, sa Jesus. Era algo que iba a pasar después. Det är någonting som skulle ske sen. Y si nosotros podemos ver en Lucas capítulo 5, Och om vi kan läsa i Lukas evangeliet kapitel 5, y vamos a leer del 1 al 11. Från vers 1 till 11 ska vi läsa. En gång när Jesus stod vid sjön Genesaret och folket trängde sig in på honom för att höra Guds ord, fick han se 2 båtar ligga vid stranden. De som fiskade hade lämnat dem och höll på att skölja näten. Jesus steg då i en av båtarna, den som tillhörde Simon, och bad honom lägga ut lite från land. Sedan satte han sig ner och undervisade folket från båten.
När han hade slutat tala sade han till Simon: far ut på djupt vatten och lägg ut era nät till fångst. Simon svarade: mästare, vi har arbetat hela natten och inte fått något, men på din befallning vill jag lägga ut näten. De gjorde så och fångade en så stor mängd fisk att näten nästan höll på att gå sönder. Då vinkade de åt sina kamrater i den andra båten att komma och hjälpa dem. Och de kom och fyllde båda båtarna så att de var nära att sjunka. När Simon Petrus såg det föll han ner för Jesus och sade: gå bort ifrån mig, Herren, jag är en syndig människa. Ty han och alla som var med honom hade slagits med häpnad över den fångst de hade fått. Också Jakob och Johannes, Zebedeus söner, som fiskade i lag med Simon. Men Jesus sade till Simon: frukta inte, härefter ska du fånga människor. Och de drog upp båtarna från land och lämnade allt och följde honom. Aconteció que estando Jesús junto al lago de Genezaret, el gentío se agolpaba sobre él para oír la palabra de Dios. Y vio dos barcas que estaban cerca de la orilla del lago, y los pescadores, habiendo descendido de ellas, lavaban sus redes. Y entrando en una de aquellas barcas, la cual era de Simón, le rogó que la apartase de tierra un poco, y sentándose enseñaba desde la barca a la multitud. Cuando terminó de hablar, dijo a Simón: boga mar adentro y echad vuestras redes para pescar. Respondiendo Simón, le dijo: maestro, toda la noche hemos estado trabajando y nada hemos pescado, mas en tu palabra echaré la red. Y habiéndolo dicho, encerraron gran cantidad de peces y su red se rompía. Entonces hicieron señas a los compañeros que estaban en la otra barca para que viniesen a ayudarles, y vinieron y llenaron ambas barcas de tal manera que se hundían. Viendo esto, Simón Pedro cayó de rodillas ante Jesús diciendo: apártate de mí, Señor, porque soy hombre pecador. Porque por la pesca que habían hecho, el temor se había apoderado de él y de todos los que estaban con él, y asimismo de Jacob y Juan, hijos de Zebedeo, que eran compañeros de Simón. Pero Jesús dijo a Simón: no temas, desde ahora serás pescador de hombres. Y cuando trajeron a tierra las barcas, dejándolo todo, le siguieron. Temprano nos hablaba el hermano Daniel de negarse a sí mismo y seguir a Cristo. Vår broder Daniel talade tidigare om att neka sig själv och följa Kristus. Todo se trata de seguirlo a él. Allting handlar om att följa honom. Pero aquí en lo que leímos, Men det vi läste nu. Quiero que pongamos atención que en lo que leímos, Jesús siempre le habló a Simón. Och jag vill att vi lyssnar, för att i det vi läste så talade Jesus alltid till Simon. A Simón fue que le pidió prestada la barca. Det var Simon han frågade om man kunde låna båten. Porque Jesús le iba a predicar a las multitudes. Jesus predikade till folket. Después a Simón fue que Jesús llevó a esa pesca que le llamamos milagrosa. Och det var Simon som Jesus förde till den här fångsten av alla fiskar. Y que estaba usando imagínense, dice ahí que él ya había lavado sus redes. Det står ju att han hade redan förberett sina nät och tvättat ur dem och så. Él había estado toda la noche pescando y no había pescado nada y ya tenía todo listo para la próxima jornada. Hela natten hade de varit ute och fiskat, inte fångat någonting, och de hade redan gjort i ordning näten för kommande dag. Y Jesús le dice a Simón: boga mar adentro. Och Jesus säger till Simon att han ska lägga ut i sjön. Si a mí me dicen cuando yo tengo todo arregladito ya, om någon skulle säga till mig efter att jag redan har ordnat upp alla saker, y yo he estado probando algo todo el rato, och jag har redan prövat något under en lång period. No sé, yo a lo mejor habría dicho: ok, vamos, pero después el que ordena eres tú. Jag kanske hade sagt: ja visst, vi kan väl göra som du säger, men sen får du ordna sakerna. Pero Simón no era yo. Men Simon var inte som jag. A Simón algo le estaba pasando. Någonting skedde inom Simon. Algo estaba pasando ahí en ese barco. I båten så skedde det någonting.
¿Cómo sabemos que estaba pasando algo? ¿Cómo sabemos que estaba pasando Och hur algo? vet vi att det var någonting som hände där? Simón, la vieja naturaleza de Pedro, Simon, den gamla natur, Petrus gamla natur, le empieza a decir a Jesús, maestro. börjar säga till Jesus, mästaren, Dice, yo voy a hacer lo que tú dices jag ska göra som du säger por lo que estás diciendo. för din befallning. La palabra ahí dice, cuando dice en tu palabra, På din befallning, när de säger det, significa por lo que tú estás declarando. så innebär det för det du deklarerar. Y el resultado de eso, de todo eso, nosotros lo conocemos, ¿cierto? Och allt det som hände efter resultatet av hans ord känner vi redan till. ¿Qué pasó? ¿Encontraron peces? Vad hände? Fick de fångst? Hittade de någon fisk? ¿Encontraron peces? Hittade de fisk? ¿Algunos? Bara några styckna? ¿Lo suficiente? Tillräckligt? Encontraron montones de peces De hittade mängder av fiskar. que tuvo que llamar a los otros barcos. Så pass att de var tvungna att ropa till sig andra båtar. Y dice que estaban los barcos tan cargados que se hundían. Det står ju att båtarna var så fyllda att de höll på att sjunka. Si nos pasara a nosotros eso, Om det här hände oss, diríamos, la hicimos de oro. så skulle man kunna säga att oj, det här är vinst, det är guld. Tenemos peces para vender Vi har fiskar så vi kan sälja i mängder. y pensar que en la noche no teníamos nada. Och kanske tänka att vi inte behövde göra något på kvällen. Pero cuando leemos las escrituras aquí, Men när vi läser skrifterna här, lo que yo veo, no sé lo que tú ves, det jag ser i alla fall, jag vet inte vad du ser. pero lo que yo veo Det jag ser es a un hombre är en man llamado Simón, som heter Simon con naturaleza de Adán pecaminosa, med den Adams natur, den syndiga, que está en estado de shock. som är i chocktillstånd. Él ve lo que está sucediendo, Han ser vad som sker. se queda con la boca abierta, Han står där med öppen mun, sorprendido por la cantidad de peces, överraskad över mängden fiskar. sabiendo que ahí no habían peces antes. Han visste om att det inte fanns någon fiskar där tidigare. Y la verdad es que poco le importaba a él los peces. Och han brydde sig ganska lite om fiskarna egentligen. Porque él estaba maravillado, estaba en shock. För att han var förundrad, han var i chock. Porque lo que estaba viendo nunca lo había visto en su vida. Det han såg nu hade han aldrig tidigare sett. Nunca había visto tantos peces juntos. Han hade aldrig förut sett så mycket fiskar tillsammans. Pero eso lo dejó desconcertado a él. Och det här lämnade honom chockad. Porque él estaría pensando, me imagino, Jag kan föreställa mig att han tänkte que esto es sobrenatural. att det här är något övernaturligt. Lo que vio en esos momentos Simón, Det Simon såg då, i den stunden, lo vieron los demás también. såg alla andra runt omkring också. Pero aparentemente a los otros, uy, qué rico, vamos a tener mucha plata. Men de andra, de såg ju det här att åh vad bra, nu kommer vi ha mycket pengar. Mucho trabajo. Det här var ett stort jobb. Esto es bonito. Det här är något fint, något bra. Pero Pedro Men Petrus se queda inmóvil blir kvar där stel. porque algo está pasando en su corazón För att någonting händer i hans hjärta. que le está hablando del poder de la persona que tiene al frente. Någonting som talar om den kraften som personen han har framför har sig. En el versículo 8, I vers 8 Jesús, según nos cuenta la escritura aquí, enligt vad skrifterna berättar, dice, viendo Simón Pedro. när Simon Petrus såg, Y eso me llamaba la atención.
Och det här fick upp min uppmärksamhet. En algunos momentos se habla muy claro acerca de Simón. Under vissa tillfällen så talar det väldigt klart och tydligt om just Simon. Y después se habla muy claro acerca de Pedro. Och sen så talar man väldigt tydligt om Petrus. Pero en este momento se está hablando de Simón Pedro. Men i den här stunden så talar man om Simon Petrus. Y eso es lo que a mí me va mostrando Och det här visar mig, que precisamente como pasa en tu vida, en la mía, precis så som det sker i ditt liv och i mitt liv, que después de un encuentro con la persona de Jesucristo, efter ett möte med Jesus Kristus, personen, comienza un proceso så börjar en process. donde nosotros vivimos una parte en lo natural, Där vi lever i en bit som är i det naturliga. pero algo pasa por dentro que nos habla de algo espiritual. Men något sker inom oss som talar om något andligt. Yo creo que Pedro comenzaba en este momento a tener un cambio en su vida. Jag tror att Petrus började få en förändring i sitt liv. Jesús le había dicho, Jesus hade sagt, te llamas Simón, du kallas Simon, pero un día te vas a llamar Pedro. men en dag kommer du att heta Petrus. Y creo que a través de esta experiencia, Och jag tror att efter den här erfarenheten Pedro empieza a pasar un proceso de transformación de Simón a ser Pedro. så börjar Petrus att gå igenom en transformation från Simon till Petrus. Y lo que pasa con Pedro, Och det som hände med Petrus, o con Simón Pedro podríamos decir, eller med Simon Petrus skulle vi kunna säga, que no le pasó a los demás. något som inte hände de andra. Él no le interesó la cantidad de peces, För honom var det inte intressant mängden fiskar. no le interesó que la barca se estaba hundiendo, Han brydde sig inte om att båten höll på att sjunka. no le interesaron las redes de ninguna cosa, Han var inte intresserad av näten eller något annat sånt. sino que dice el versículo 8, Utan i vers 8 så står det dice que él cayó de rodillas att han föll ner ante Jesús. för Jesus. Cayó de rodillas ante Jesús. Han föll ner på knä inför Jesus. Pero no solamente cayó de rodillas delante de Jesús, Men inte bara gjorde han det, sino que él se dio cuenta de la santidad y del poder que había en Jesús. utan han insåg den helgelse, den kraften som fanns i Jesus. Y eso produjo una reverencia de parte de Simón Pedro hacia Jesús. Och det här påverkade honom, Simon Petrus, sin relation till Jesus. Si recordamos bien, Om vi minns fue Jesús el que vino a la barca a pedirle la barca. så var det ju Jesus som kom till honom och frågade att få låna båten. Y no fue Simón el que fue donde Jesús, Och det var inte tvärtom, att Simon kom till Jesus. sino que como Jesús se había acercado a él, Eftersom Jesus hade närmat sig honom y Pedro o Simón en ese momento reconoce su condición och Simon i den stunden känner till sin situation. y le dice, apártate de mí, Och han säger då, gå bort ifrån mig. no te acerques a mí, Kom inte nära mig. porque tú eres tan santo y poderoso. För att du är så helig och mäktig. Y él vio su pecado. Och han såg hans synd. Le dice, apártate de mí, Och Petrus säger då, gå bort ifrån mig. porque soy hombre pecador. För att jag är en syndig människa. Cuando una persona tiene un encuentro verdadero con Jesucristo, När en person har en verklig möte med Jesus Kristus, se va a dar cuenta så kommer man att inse quién es Jesús vem Jesus är y quién soy yo. och vem jag är. Lo que Dios haga con nosotros después Det Gud gör med oss sen, es otra cosa. det är något annat. Que nos pueda decir después, estamos sentados con Él en los lugares celestiales. Han kanske kan säga till oss sen att vi sitter där med honom i det heligaste. ¿Cuántos están sentados con Cristo en los lugares celestiales? Hur många sitter med Kristus i de heligaste platserna?
¿Estás segura, seguro? Är ni säkra på det? ¿Cuántos están sentados con Cristo en los lugares celestiales? Hur många sitter med Kristus i de heliga platserna? Porque si lo creemos, För om vi tror på det här algo va a pasar con så nosotros kommer det att ske någonting inom oss y con el mundo. och med världen. Y si no lo creemos, Och om vi inte tror på det quizás estamos pasando este proceso. så kanske vi går igenom den här processen. Pero un encuentro con Cristo Men ett möte med Kristus es más que ir a una reunión en una iglesia. är mycket mer än att bara gå till ett möte i en församling. Es poder entender quién es Él Det innebär att kunna förstå vem han är y quién soy yo och vem jag är y lo que el Señor quiere de mí. och vad Herren vill utav mig. Se dio cuenta Simón Pedro en este momento Simon Petrus insåg de la diferencia de naturalezas que tenían. insåg skillnaden i det naturliga som de hade. Jesús tenía una naturaleza espiritual Jesus hade en andlig natur y Simón Pedro tenía una naturaleza de pecado. och Simon Petrus hade en syndig sådan. Pero algo estaba pasando. Men någonting hände. Él pudo experimentar la santidad de Jesús Han kunde uppleva Jesus helgelse. y eso lo llevó a tener un temor, dice ahí, que no es de miedo, Och det här fick honom att känna en fruktan, inte en fruktan av rädsla, sino que reverencia delante de Él. utan vördnad inför honom. Si lo miramos desde este punto de vista, Om vi ser från den här synen, de esta experiencia que Simón Pedro tuvo con Jesús, av den här upplevelsen som Simon Petrus hade av Jesus, que la primera vez que tiene una experiencia de su poder, él queda en estado de shock. första gången han fick upplevelse av Si Jesus nosotros- vart han i chocktillstånd. Si nosotros podemos entender esto, Om vi kan förstå det här entonces podemos entender så kan vi förstå por qué Pedro, después como Pedro, hizo todo lo que hizo. varför Petrus gjorde allt som han gjorde. ¿Por qué Pedro le dice a Jesús en medio de la tormenta, llámame, porque si tú me llamas, en tu palabra yo camino sobre las aguas? Då kan man förstå varför Petrus mitt i stormen sa till Jesus, kalla på mig för att i dig så kommer jag kunna gå på vattnet. No era raro que después de esa experiencia, Pedro Det var inte konstigt att Petrus sen efter den här upplevelsen pueda decir que que Jesús era el Cristo. att han sen kunde säga att Jesus är Kristus. Tú eres el Cristo, Du är Kristus, el Hijo del Dios viviente. Guds levande son. No era raro Det var inte konstigt que la sombra de Pedro sanara a los enfermos. att Petrus skugga helade de sjuka. No era raro Det var inget konstigt que el apostolado de Pedro haya llegado tan lejos como llegó. att aposteln Petrus kom så långt som han gjorde. A pesar de que nosotros, Trots att vi, que hemos sido bendecidos a través de Pedro también, även vi har blivit välsignade genom Petrus. a nosotros nos gusta recordar la falla de Pedro. Men ibland tycker vi om att minnas istället bristerna som Petrus hade. Le faltó la fe y se hundió. Han hade brist på tro så han sjönk. A él el Señor le dijo, apártate de mí, Satanás. Till honom var det Jesus sa, gå ifrån mig Satan. ¿Se acuerdan de eso? Minns ni det? Es de lo que más nos acordamos. Det är kanske vad vi mest minns. ¿Se acuerdan que Pedro negó a Jesús? Kom ni ihåg att Petrus nekade Jesus? ¿Se acuerdan? Minns ni det? Son de las cosas que nosotros nos acordamos. Det kanske är de sakerna som vi minns. Pero Pedro Men Petrus fue el resultado var resultatet de un hombre llamado Simón, av en man som kallades för Simon, pasado el proceso de conocer a Jesús som genomgick den här processen att lära känna Jesus para llegar a ser
för att kunna komma och bli la persona que Jesús dijo que iba a ser. personen som Jesus sa att han skulle bli. Fue Jesús el que le dijo, Det var Jesus som sa, te llamas Simón, du kallas Simon, pero un día te vas a llamar Cefas, que significa Pedro. men en dag kommer du heta Kefa som betyder Petrus. ¿Sabes que los fracasos que tuvo Simón Pedro, De misslyckanden som Simon Petrus hade, que también nosotros tenemos nuestros fracasos, som även vi har, fueron parte de la transición de Simón a Pedro. var en del utav processen från Simon till Petrus. Además de todo este proceso, Bortsett från all den här processen, en el versículo 10 después Jesús le dice a Simón, så säger Jesus till Simon i vers 10, no temas, frukta inte, desde ahora härefter serás pescador de hombres. ska du fånga människor. Nos podríamos imaginar a nosotros Vi skulle kunna föreställa oss que hayamos pescado peces toda la vida att vi har fiskat hela vårt liv con una mente natural med ett naturligt förstånd, y que nos digan, ahora tú vas a pescar hombres. och att de sen till oss ska säga, härefter ska du fånga människor. Me pregunto si Simón Pedro entendió algo cuando Jesús le dijo eso. Jag frågar mig om Simon Petrus förstod någonting när Jesus sa det här. Yo me habría preguntado, ¿qué significa pescar hombres? Jag skulle ha frågat mig, vad innebär det här? ¿Qué redes se usan? Att fånga människor, vad är det för nät man använder då? ¿Cómo se llaman las cositas esas que se tiran para pescar? La caña. ¿Qué tipo de caña se usa para pescar hombres? Vad är det för typ av spö som jag behöver för att fiska människor? Porque en una mente natural För i ett mänskligt förstånd se entienden las cosas en forma natural. så förstår man sakerna på ett naturligt sätt. Él solo había pescado peces Han hade ju bara fångat fiskar. y ahora tenía una palabra sobre él que él iba a pescar gente. Och nu hade han ett ord över honom att han skulle fånga människor. Cuando Simón Pedro llega a la tierra, a la arena, a la playa, När Simon Petrus kommer i land, todo lo que había en el barco allt det som fanns i båten a Pedro ya no le interesaba. intresserade inte Petrus längre. No le interesó haber perdido una noche de trabajo, Han intresserade sig inte att han hade förlorat en kvälls arbetsdag. haber lavado las redes, Han hade ju redan gjort rent näten. prestarle su barca a un extraño. Han hade lånat ut sin båt till en främling. No solamente eso, sino que tuvo que esperar ahí dentro de la barca hasta que él terminara de predicar. Och inte bara det, han var ju tvungen att vänta i båten tills den här personen hade slutat predika. Y Jesús no predicaba cortito. Och Jesus, han hade inga korta predikan. Él estaba sin dormir Han hade inte sovit. y Jesús le dice, våga mar adentro. Och Jesus säger, gå in lite mer i vattnet. No le interesó tener muchos peces. Han intresserade sig inte i att ha många fiskar. Económicamente era el negocio de su vida. Ekonomiskt så var det här ett arbete som han hade hela sitt liv. Y tenía mucho trabajo en vender los pescados, distribuirlos. Och han hade jobbat mycket med det här, med fiskar och så. Porque si dejaba los pescados ahí se iban a podrir. I att distribuera fiskarna och sånt där. För att om fiskarna blev kvar där så skulle de ju dö. Él no había podido volver a su casa a descansar. Han hade inte kunnat återvända hem för att vila. Pero en ese momento, Men i den här stunden, cuando se le abren los ojos när ögonen öppnas upp y él ve a Jesús, och han ser Jesus, que él era santo, att han var helig, que él es santo, att han är helig, que él es poderoso, att han var mäktig, que él es Dios, att han är Gud, él consideró que no había nada más importante en la tierra. så såg han att det inte fanns något mer som var viktigt här på jorden. Y dice el versículo 11 Vers 11 säger, que cuando llegaron a tierra con los barcos, när de kom med båtarna i land dice que dejándolo todo, så lämnade de allt
le siguieron. och de följde honom. Seguir a Jesús le iba a traer consecuencias a Pedro. Att följa Jesus skulle föra med sig konsekvenser för Petrus. Solamente imaginemos cuando él llegara a su casa. Föreställ er bara det när han kommer hem. ¿Se imaginan la esposa de Pedro? Kan ni föreställa er Petrus fru? A la horita que vienes llegando. Nu kommer du. ¿Ya? ¿Hay esposas así? No, aquí no, ¿cierto? Finns det sådana fruar? Inte här, eller hur? ¿Cómo iba a tomar la esposa de Pedro las nuevas decisiones de Pedro? Hur skulle Petrus fru ta de här nya nyheterna om Petrus? Había un cambio radical en la vida de Pedro I Petrus liv så var det en radikal förändring que afectó a toda su familia som påverkade hela hans familj, e incluso a la suegra. även hans svärmor. Así que, pasado el tiempo, Så tiden gick. aparentemente Pedro fue testigo de un triste hecho Och Petrus var också vittne om något sorgligt. y vio cuando Jesús se encuentra con otra persona Och han såg när Petrus mötte en annan person que no respondió de la misma forma que él respondió. som inte hade svarat på samma sätt som Petrus själv hade svarat på. Un hombre que tenía mucho dinero, En man som hade mycket pengar, que sabía que no tenía derecho a la vida eterna. som inte hade tillgång till det eviga livet. Si lo quieren leer en su casa, está en Lucas 18. I Lukas evangeliet 18 står det, om ni vill läsa om det. Él sabía que él no tenía derecho a la vida eterna. En person visste att han inte hade tillgång till eviga livet. Sabía que había hecho todo lo que la religión le había enseñado. Han hade gjort allting som religionen hade sagt åt honom. Aún así no tenía la vida eterna. Och trots det så hade han inte evigt liv. Pero aún así Men så. tuvo demasiado amor a las riquezas. Så hade han stor kärlek till rikedomarna. Y aunque Jesús lo llamó, Och även om Jesus kallade honom él no lo quiso seguir. så ville han inte följa. Jesús habló lo difícil que era para algunos Jesus talade om det svåra det var för vissa seguir a Jesús, att följa Jesus. pero que no era imposible. Men det här var inte omöjligt. Ahí había mucha gente Det fanns mycket folk. y en la conversación Pedro le dice a Jesús, Och i ett samtal så säger Petrus till Jesus: he aquí, Herre, nosotros los que estamos aquí, vi som är här, los discípulos que estamos contigo, vi lärjungar som är med dig, hemos dejado todas nuestras posesiones y te hemos seguido. har lämnat allt som vi äger och har följt dig. Y Jesús les dice ahí en el capítulo 18, Jesús le dice que todos los que hayan dejado algo por entrar en el reino recibirían mucho más. Och han sa det, alla de som har lämnat något för att kliva in i riket kommer ta emot något mycket mer. Pero le dice una cosa que nosotros tenemos que aprender. Men han sa något till honom som vi måste lära oss. Le dice que los que dejen todo De som lämnar allt por entrar en el reino, för att komma in i Guds rike, por servir en el reino, för att tjäna i Guds rike, recibirán mucho más kommer ta emot mycket mer. en este tiempo. I den här tiden, En este tiempo en que nosotros a veces ocupamos nuestro tiempo para lograr por nuestras fuerzas lo que Dios ya ha provisto para nosotros. ibland använder vi vår egen kraft för att försöka nå något som Jesus redan har gett oss. ¿Qué dice Mateo 6:33? Vad säger Matteus 3:36? Empieza con más, ¿se acuerdan? Minns ni? ¿Quién se lo sabe? Vilka känner till det? Más buscad el reino de Dios Men sök först Guds rike, y su justicia hans rättfärdighet, y todo och allt lo demás det andra vendrá por añadidura. ska du få.
Si nosotros estamos en la posición correcta, Om vi är i rätt position, enfocados en que todo lo que necesitamos viene de Cristo, med synen och fokuset på att allt det vi behöver kommer från Kristus, en esta vida i det här livet, vamos a tener todo lo que nosotros necesitamos. så kommer vi att ha allting som vi behöver. Dice de que Él les va a dar mucho más Det står att han kommer ge mycket mer en este tiempo i den här tiden y en la eternidad. och i det eviga livet. A veces nosotros nos enfocamos en la eternidad, Många gånger så sätter vi vårt fokus på evigheten, pero no invertimos en la eternidad. men vi investerar inte i det eviga livet. Otro día podríamos hablar de cómo se invierte en la vida eterna. En annan dag kan vi ta upp hur man gör det, hur man investerar i det eviga livet. Pero sí ocupamos mucho tiempo, Men vi använder mycket av vår tid, de nuestro tiempo, utav vår tid, para invertir para nosotros mismos, för att investera för oss, para recibir en este tiempo. för att ta emot nu, den här tiden. Y entonces no podemos recibir lo que Dios tiene. Och då kan vi inte ta emot det Gud vill. ¿Por qué es tan importante dejarlo todo? Varför är det så viktigt att vi ska lämna allt? Porque todo lo que nosotros teníamos antes de llegar a Cristo För allt det som vi hade innan vi kom till Kristus pertenece a la vieja naturaleza. tillhör vår gamla natur. Pero en el camino, en Jesús, Men i vägen, i Jesus, no puede entrar algo que esté corrupto, porque todo lo de la vieja naturaleza está muerto. kan inget korrupt kliva in, för att allting från det gamla livet är dött. Porque el viejo hombre, ¿dónde está? Den gamla människan, vart är den? Está muerto. Den är ju död. Está muerto. Den är död. Por eso Jesús se hizo hombre, Det är därför Jesus gjorde sig till människa, para poder representar en la cruz för att i korset kunna representera a cada persona, var och en av personerna, a ti y a mí, dig och mig y a todos los demás, och alla de andra que tiene los genes de Adán. som har det här generna från Adam, Que son de pecado. som är av synd. Jesús él mismo se hizo pecado. Jesus själv gjorde sig till synd. Su carne pudo ser corrupta, Hans kött kunde bli korrupt, aunque él no cometió pecado. trots att han inte begick någon synd. Cargó todo el pecado del mundo Han tog med sig världens synd, a tal punto que cuando él muere, på så sätt att när han dog Jesús, el Padre tiene que volver su rostro. så måste Fadern vända sitt ansikte. Cuando Jesús estaba muriendo por toda la naturaleza humana. När Jesus stod för hela mänskligheten. No hay un segundo Adán. Det finns ingen annan Adam. Segundo. En andra Adam. Porque hay un primero que estaba lleno de pecado För det finns en första Adam som var fylld av synd. y hay un postrero o último Och så finns det en sista que es Jesús. som är Jesus. Después de él no hay más. Efter Jesus finns det ingen mer. Y aunque nosotros insistamos Och även om vi insisterar en agregar cosas, i att lägga till saker, en agregar ritos, att lägga till olika riter en agregar personajes, eller olika personligheter, tenemos que entender så måste vi förstå que ni en la salvación, att det inte ens i frälsningen, ni en el camino a la perfección, inte ens i vägen till perfektionen, Jesús no tiene acompañantes. så har inte Jesus någon följare. Su obra redentora Hans verk, es de él hans verk är hans. y solamente nos llama a nosotros a construir su iglesia. Och han kallar oss för att bygga upp hans församling. Solo el Espíritu Santo fue dejado para llevarnos a Jesús. Bara den heliga anden vart kvar för att föra oss till Jesus. Y en Cristo resucitado tenemos acceso al Padre. I Kristus uppståndelse har vi tillgång till Fadern. Es el Espíritu Santo el que nos mantiene en el Padre Det är den heliga anden som bevarar oss i Fadern y trabaja en nosotros hasta que Cristo sea formado en cada uno de nosotros. och arbetar i oss tills Kristus är formad i var och en av oss.
Si nosotros hemos tenido esta experiencia como la que Pedro tuvo, Om vi har fått uppleva det här precis som Petrus, no podemos retroceder. så kan vi inte backa. No podemos aferrarnos a cosas o hábitos de la vieja Vi naturaleza. kan inte längre hålla oss fast vid den gamla naturen. A veces nosotros todavía creemos cosas Ibland så tror vi fortfarande saker que nos enseñaron, som de visade oss, pero que Jesús nunca enseñó. men som Jesus aldrig undervisade i. Hace unos años tuve la oportunidad de viajar a Santorini För några år sedan fick jag äran att resa till Santorini y descubrí och upptäckte där que lo que Pedro era para la Iglesia Católica Romana, att det Petrus var för katolikerna, Pablo era lo mismo para la Iglesia Ortodoxa. så var Paulus detsamma för den ortodoxa. Y en las paredes de las casas Och i väggarna där hemma habían pinturas så fanns det målningar donde habían imágenes de Pablo där det fanns bilder av Paulus y de otras personas también. och andra personer också. Y veía como la gente cuando pasaba por la calle Och så såg man när folk gick förbi på gatorna, iban y abrazaban la pared. så gick de fram och kramade om de här väggarna. La primera vez que lo vi no entendí nada. Första gången jag såg det här så förstod jag ingenting. Pero no solamente la abrazaban, Men de kramade inte bara, sino que también besaban la pared, el dibujo. utan de pussade även och kysste även de här avbilderna. Alguien les enseñó eso. Någon visade dem det här. Y hasta que Cristo no alumbra la vida de una persona, Och det är inte förrän Kristus lyser upp en persons liv, nosotros vamos a seguir creyendo cosas que Dios nunca ha så enseñado. kommer vi fortsätta tro på saker som Jesus aldrig har undervisat i. Pablo es un referente para la iglesia. Paulus är ett exempel för församlingen. Pablo enseñó a la iglesia. Han visade församlingen. Mucho de la revelación que nosotros tenemos es lo que Dios le mostró a Pablo. Många av de uppenbarelser vi har, det är sånt som Herren visade Paulus. Pero hay todavía muchas personas Men än finns det många personer que hacen en Pablo som gör utav Paulus algo que Dios nunca dijo ni Pablo dijo tampoco. något som varken Paulus eller Gud har sagt. En el proceso que nosotros vivimos I den processen som vi lever, de ser formados en el reino de Dios, att formas till Guds rike, en el nuevo pacto, i det nya förbundet, tanto Pedro como Pablo, precis som Petrus och Paulus, en ese proceso de transformación, i den här processen av omvändelse, se fueron pareciendo a Cristo. så började de efterlikna Kristus. Pablo tuvo muchas luchas. Paulus hade många kamper, Pedro tuvo muchas luchas. Petrus också. Porque lo que le habían enseñado a ellos era fuerte. För det de hade blivit undervisade i var väldigt starkt. Después de mucho tiempo, el Espíritu Santo le habla a Pedro Efter mycket tid så talar heliga anden till Petrus. y le dice, mata y come. Och han sa, döda och ät. Y Pedro dice, no, eso no se hace. Och Petrus säger, nej, det gör man inte. Pero a través del Espíritu Santo le va corrigiendo. Men genom den heliga anden så börjar han visa. Cuando se habla de que nosotros debemos dejarlo todo, När det talar om att vi bör lämna allt, cuando los discípulos dejaron todo, när lärjungarna lämnade allt, es que verdad se deja todo så är det för att man verkligen lämnar allt. para que el Señor vaya transformando För att Herren ska omvandla y vaya haciendo en nosotros och ska göra i oss lo que el plan original que Él tiene contigo y conmigo. den planen han hade från början för dig och för mig. A Pedro le dijo, Till Petrus sa han, Simón, Simon, pero te llamarás Pedro. men du kallas Petrus. ¿Qué nombre te llamó Jesús? Vilket namn har han kallat dig? Con tu nombre de naturaleza adánica, pecaminosa. Med ditt naturliga, med det gamla naturen, Adam som var syndig.
Pero esa no iba a ser tu naturaleza eternamente. Men det här skulle inte förbli din natur för evigt. Jesús tenía otro nombre para ti. Jesus har ett annat namn för dig. Pablo odió a los del camino. Pablo odió a los del camino. Paulus hatade vägen. Pero después los bendijo. Ha sido una bendición para la iglesia. Men det har varit en välsignelse för församlingen. Y vamos a leer en Filipenses capítulo 3. Och i Filippebrevet ska vi läsa kapitel 3. Versículo 8 al 10. Vers 8-10. Ja, jag räknar allt som förlust, därför att jag har funnit det som är långt mer värt, kunskapen om Kristus Jesus min Herre. För hans skull har jag förlorat allt och räknar det som avskrädda för att jag ska vinna Kristus och bli funnen i honom. Inte med min egen rättfärdighet, den som kommer av lagen, utan den som kommer genom tro på Kristus, rättfärdigheten från Gud genom tron. Då känner jag Kristus och kraften från hans uppståndelse och delar hans lidande genom att bli lik honom i en död med honom. Y ciertamente, aún estimo todas las cosas como pérdida por la excelencia del conocimiento de Cristo Jesús, mi Señor, por amor del cual lo he perdido todo y lo tengo por basura para ganar a Cristo y ser hallado en Él, no teniendo mi propia justicia, que es por la ley, sino la que es por la fe de Cristo, la justicia que es de Dios por la fe, a fin de conocerle y el poder de su resurrección y la participación de sus padecimientos, llegando a ser semejante a Él en su muerte. Pablo podía, igual que a lo mejor alguno o muchos de nosotros, Paulus hade kunnat göra precis som många utav oss, enumerar una lista de méritos, kunnat skriva ner en lista, olika medel, méritos personales, på egna egenskaper. pero Pablo dice, todo eso, Men Paulus sa det, allt det, su doble nacionalidad, hans dubbla nationaliteter, su influencia, influenserna, hans inflytande, la cantidad de idiomas que él hablaba, mängden språk han kunde, dice todas aquellas cosas alla de sakerna que me pueden enorgullecer como persona, som skulle kunna orsaka en högmod i mig som person, las tengo por basura. är en förlust. Det är skräp. Dice, las tengo por basura. Det är skräp för mig. Basura no es solamente esas cosas que uno bota porque huelen mal Skräp är inte bara det som man slänger för att det luktar illa, o porque está gastado o porque está roto. eller för att de har gått sönder och har missbrukats. Basura es todo aquello que está dentro de nosotros, Skräp är allt det som är inom oss, con lo que nosotros no podemos cumplir una función en el cuerpo, lo que no pueda usar Dios. som inte fyller någon funktion i vår kropp, i oss, som Gud inte kan använda. Basura es todo aquello que está dentro del diseño. Skräp är allt det som inte finns i den här designen. Cuando tú compras un televisor, När du köper en TV, instalas el televisor du installerar den, y el televisor siempre viene en una caja muy grande. och TVn kommer alltid i en jättestor förpackning, kartong. Y nosotros podemos guardar la caja por unos días si es que tenemos que devolverla, Och i några dagar så kan vi ha kvar den här kartongen, por si es que tenemos que devolverla. ifall vi skulle behöva lämna tillbaka TVn.
Pero no podemos guardar la caja por años. Men vi skulle inte kunna bevara den här kartongen i år. A veces hay cosas que no nos permiten seguir a Jesús. Ibland så finns det saker som inte tillåter oss att följa Jesus. No nos permiten ver a Jesús. Som inte låter oss se Jesus. Y son montones de cajas Och det är massa kartonger que pueden ser útiles para algo si nos tenemos que cambiar. som kan vara användbara ifall det är något vi behöver byta ut. Que no están podridas ni rotas. Som varken är sönder eller ruttna. Algún día podrían usarse, Någon dag kanske man kan använda dem. pero ocupan un espacio. Men de tar upp en plats. Y en ese espacio no puedes poner otra cosa. Och i den här platsen kan man inte ställa något annat. Hay muchas cosas en nuestras vidas Det finns många saker i våra liv que no le dejan espacio a Jesús. som inte ger någon plats till Jesus. Y son de esas cosas las que nos tenemos que despojar Och det är de sakerna som vi måste bli av med. para poder seguir a Jesús. För att kunna följa Jesus. Para pasar de la transición de ser una persona a ser la persona que Cristo dice que somos. För att gå den här processen till att vara en person. Till att komma till den här personen som Jesus vill att man ska vara. Mientras Simón Pedro Medan Simon Petrus más caminaba con Jesús, ju mer han gick med Jesus, más Pedro se convertía. Se convertía en más Pedro. så omvandlades Petrus mer och mer. Simón Pedro Simon Petrus, caminando con Jesús, när han vandrade med Jesus, el primer nombre desapareció så försvann det första namnet. porque después fue llamado por Pedro. För sen vart han kallad Petrus. Si nosotros caminamos con Jesús, Om vi går med Jesus el Señor nos va a ir diciendo så kommer Herren att säga: de qué cosas tú y yo tenemos que despojarnos vad måste du och jag göra oss av med para ser llamados por el nombre que el Señor te ha dado, för att kunna bli kallade efter det namnet som Jesus har. por ser la parte del diseño que tú eres en el cuerpo de Cristo. För att du är den delen, den designen i Kristus. La vida de Pedro fue transformada. Petrus liv vart omvandlat. Si tú y yo hemos encontrado a Jesús Om du och jag har funnit Jesus y le preguntáramos a Pedro, och om vi frågar Petrus: ¿qué nos recomiendas hacer? vad är det du rekommenderar oss att göra? Seguro que Pedro te diría a ti y a mí, Skulle säkert Petrus säga till dig och mig: síguelo a él. följ honom. No fue el Papa el que dijo siga a Jesús. Det var inte påven som sa följ Jesus. Jesús dijo sígame. Det var Jesus som sa följ mig. Despojémonos de nuestras basuras Avlägsna oss från våra skräp y sigámoslo a él. och följ honom. Hay mucho por hacer, Det är mycket att göra. pero el Señor dice, en todo Él nos va a bendecir. Men Herren säger att i allt så ska han välsigna oss. No hay nadie que haya dejado lo que dejó sin que obtenga recompensa de parte de Dios. Det är ingen som har lämnat kvar allt det personen har lämnat kvar utan att få någonting från Jesus. Y yo sé que cada uno de nosotros aquí en este lugar Och jag vet att var och en utav oss här på denna plats tenemos distintas cosas que dejar. har många olika saker vi behöver bli av med. Y solamente el Espíritu Santo nos va a llevar Det är bara den helige anden som kommer ta oss para decirnos eso no sirve. för att säga till oss att det här tjänar inte till något. Eso es bonito y es bueno, Det här kanske är fint och ser bra ut, pero en el reino no sirve. men i Guds rike så är det inte värt något. Invierte tu tiempo en esto. Lägg ner din tid på det här istället. Invierte tu dinero en esto. Och lägg dina pengar på det här istället. Invierte tu corazón en esto. Lägg ner ditt hjärtas tid på det här istället. Para que podamos edificar el cuerpo de Cristo, För att vi ska kunna bygga upp Kristi kropp. que es nuestro gran desafío este año.
som är den stora utmaningen som är hacer la voluntad de Dios. att göra Guds verk. Les invito a que se pongan de pie. Jag bjuder er att ställa er upp. Padre, te damos gracias. Fader, vi tackar dig. Porque sé que quizás nuestra carne se resiste. För jag vet att vårt köttliga kanske står emot. Porque sacamos cuenta de lo que tenemos que dejar para seguirte. För att vi kanske gör en uträkning av det vi behöver bli av med för att följa dig. Pero yo oro en este momento Men i denna stund så ber jag para que nos lleves, Señor, för att du ska fylla oss, Herren. para que nos lleves För att du ska ta oss al punto que llevaste a Pedro ahí en la barca. dit du tog Petrus där till båten. Donde nada más le importó que estar contigo. Där ingenting annat, där han inte brydde sig om något annat än att bara vara med dig. Que eso sea nuestro anhelo. Låt det här vara vår Que esa längtan, sea nuestra experiencia. vår erfarenhet. Sabiendo que caminamos contigo Att du ska veta att vi går med y dig tú tienes todo para cada uno de och att nosotros. du har allt för var och en av oss. Señor, aquellos que estamos en proceso de transformación, Vi som är i den processen för omvandelse. que no nos rindamos, Señor. Låt oss inte ge oss. Aquellos que estamos todavía que estamos todavía atados a cosas del viejo hombre. Vi som fortfarande är bundna till den gamla människan. Declaramos libertad en el nombre de Jesús. Vi deklarerar frihet i Jesu namn. Que los velos que nos impiden verte a ti caigan. Att de där bindarna som hindrar oss att se dig, de ska falla. Que nuestros oídos estén abiertos Låt våra öron vara öppna para escucharte a ti för att höra dig y poder desechar aquellas cosas que aprendimos y no nos sirven. och förgöra allt det som vi förr lärde oss men som inte tjänar till nu. Y podamos glorificar tu nombre Låt oss kunna prisa ditt namn en todo tiempo i alla tider y que tú puedas hacer de och nosotros att du ska kunna göra utav oss lo que tú tenías planificado del principio. det du från början hade planerat. Amén.